Jag tror jag var lite för självsäker. Det krävdes bara några sekunder av obalans. Och sen vaknade jag upp med armen 2 centimeter ur led. Och det första jag tänkte var bara, nej, varför nu? Varför nu? Varför nu? Bara någon minut senare så kom Kimbo och satte sig bakom mig. Och lätt tryckte på min axel. Och så kom den tillbaka på plats. Vi tejpade ihop det med lite silvertejp. Men jag kunde inte ge upp. Jag tänkte, okej, nu sitter den på plats, nu kör vi. Se världen och lära mig. Jag hade så många frågor och bara ville ha svar. Och du drömde om att göra stora filmer. Och här sitter vi. Det är helt sjukt. Men det bara bevisar igen på att man ska göra det man tror på. Man ska följa den känslan. Allt annat är bara en lögn. Vi är så vana vid att höra att man ska jobba hårt. Man kan inte bara drömma hela tiden. Du vet, det här gamla sättet att tänka på. Och det finns inte längre, för vi bara motbevisar det hela tiden genom att lyckas med det vi tror på. Jag tycker det är coolt.